tungt. Det gör vi nämligen. Viktor Claesson. Viktor, grattis till segern. Vad säger du om matchen? Ja, den är svåranalyserad. Vi tycker vi får bra kontringslägen hela matchen. Och första halvlek så tar vi tillvara på dem bra. Och sen får de två billiga mål i andra där som de får energi och publiken kommer igång. Och det blir jobbigt, så det är skönt att vi lyckas reda ut det. Viktor, det har gått lite upp och ner för Elfsborg under säsongen. Vad talar för att ni ska få riktig fart nu in i slutet? Ja, det är väl att det inte har gått så bra, att vi har mer att ge. Så vi siktar på att vinna resten här och vi ska göra allt för det. Och du själv, Viktor, ett mål och två målgivande idag. Du är inte en liten förklaring precis till framgången. Nej, det kändes bra idag tycker jag. Sen har jag inte många assist och mål under också. Så vi hittade ett bra samarbete där på kanten och kommit till många målchanser. Så offensivt var det väldigt bra och vi krigade oss defensivt också. Så det, jag tycker vi är på rätt väg. Hur bra är du, tycker du, den här hösten? Jag känner mig i bättre form än i våras i alla fall. Sen vet jag inte hur bra jag är. Vad är chansen till att vi får se dig i Allsvenskan även 2017? Det får vi se. Det vet jag inte ännu. Just nu är det lugnt här. Transferfönstret väntar inte förrän i början nästa år. Så just nu är det lugnt, så får vi se sen. Viktor Claesson, grattis till segern, målet och de två målgivande. Tack ska ni ha. Viktor Claesson, jag som jag.